Hon lyfter från Leknes här. Ja, det syns jag sist nu. Hon råkar lagt på mig och gör lite mer det. Ja, det vore långa år vinter. Nu har det vore snart om nya covid och sånt så. Hon är som mest nylig långt unga folk och grejer. Och så, ja. Jag har nu köpt en sån här face mask. Sån här Darth Vader. Luke, I am your father. Ja. Nej då, försvikt all år. Som gående dagen. Jag skulle få en bilstämma och så fanns en lott mot sömmar som problem av bilen och få all det där, men du vet nu det var. Åh, satan! Oj, här skutt! Ja. Nej, det är så lätt. Det ska inte vara lätt. Som elvar. Man har gått och sett dock igen, folkens. Så, det är trevligt. Så, ska du ta mig en sån här? Helvete, den är ju tom. Du smäller igen mig inte. Nej. Nog om det. Vi snackar.